Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle och Niklas. Och i det här avsnittet så diskuterar vi mänsklighetens utveckling och vad som krävs för att ha ett rationellt samhälle med fortsatt utveckling och framgång. Och speciellt vikten då att kunna experimentera och ifrågasätta gällande normer och trosystem i samhället. Så börjar du, Kalle. Okej, så vi har den här standardfrasen: man kan inte ha oändlig tillväxt på en planet med ändliga resurser. Och det används här som en standardfras för att ungefär det är kört. Det som vi har nu, det är det bästa vi har. Och de som tycker att nej, men vi kan köra på mer, vi kan ha ännu mer utveckling, de är typ utopiska drömmare som har orealistiska, ja, inte någon speciellt bra koppling till verkligheten. För det är ju ett fundamentalt axiom. Och det här leder ju till många små problem. Alltså det här, eller det är ett tecken på ett speciellt synsätt, att man är fast till det som finns nu. Och man kan inte riktigt tänka sig att det kan bli annorlunda på något annat sätt. Mm. Det är många ju, felet är ju att att tänka att den nuvarande teknologin kommer finnas för alltid. Det är det man kommer använda. Mm. Och ett roligt exempel på det är i David Deutschs bok The Beginning of Infinity. Han snackar om färg-tv. Mm. Att jag tror det är 71. So, a graduate student in the then new subject of environmental science explained to me that color television was a sign of the imminent collapse of our consumer society. Why? Because, first of all, he said, it served no useful purpose. All the useful functions of television could be performed just as well in monochrome. Adding color at several times the cost was merely conspicuous consumption. Och då hade man inte färg-tv på den här tiden. Nej. Och att skaffa färg-tv då, det var liksom bara lyx och överflöd. Ja, det behövs inte. Nej. Och så går han vidare och säger att att för att få röd färg så behöver man grundämnet europium. För de tv-apparater som fanns då. Mm. Så i katodrör så behövde man europium. Ett ämne då för att få fram färgen röd. Ja. Det gick inte att få fram färgen röd. Nej, och man visste redan då att så mycket europium som de hade skulle bara räcka till några miljoner tv-apparater. Nej. Så då skulle klasset också, det här att det skulle bli klassskillnader, att folk rika har färg-tv medan fattiga har svartvitt. De fattiga får nöja sig med att se svartvitt. Mm. Och då David Deutsch pekar ut att han sitter med en skärm som visar alla färger som man kan se utan en enda atom europium. Hur klarar han av det? Ja, för att de använder inte katodrör. Det finns ju europium tillräckligt. Nej, de använder inte katodrör. Nej, just det. Ja, man hittar på något nytt. Och han lägger till i en parentes att nu har man hittat så mycket europium så man skulle kunna ha det till alla ändå. Men den personen som han pratade med, som studerade då miljövetenskap eller vad det var, han var bestämd, han var helt på det klara med att det går inte att få fram tillräckligt mycket det här ämnet. Europa. Och så han var inlåst på två saker. Han var inlåst på att man skulle använda katodrör och eller att man skulle använda det här ämnet, så det fanns inga andra ämnen. Mm. Och att man skulle använda katodrör, så att man skulle inte kunna ha platta skärmar eller något sånt där. Ja, exakt. Som jag har nu. Man måste ha de här långa stavarna som lägger 100 kilo. Ja. 100 kilo. Nej, men det är tunga tv-apparater. Ja, de här gamla som alla slänger nu, som ingen vill ha längre. Man kan inte se bort dem. Nej, för att vem vill ha dem? Mm. Och felet där han gör är att med utveckling så är det inte att man ska använda mer, eller behöver inte vara det, att man det kan vara att man använder mindre, eller det är ju vad utveckling är, man får samma resultat med mindre resurser. Mm. Till exempel nu, det går åt mindre landyta per person och odla mat. Just det. Och så trots att vi blir fler och fler, så enligt Matt Ridley i Rational Optimist, så väldigt snart, eller det har redan gått till den punkten att vi använder mindre landyta till att odla mat. Och absoluta tal, trots att vi blir fler. Ja, i absoluta tal även också. Det är ju ganska. Ja, så han skriver att våra barnbarn, eller i alla fall barnbarns barn, kommer ha mer, med att mer
vildmark mer för att vi behöver inte använda allt. Och nu, det finns även möjligheten som finns nu att producera mat på höjden. Någonting som för 100 år sedan liksom, det hade ingen någon tanke på att göra. En skyskrapa, en bondgård som en skyskrapa. Och jag går tillbaka till det här tankesättet som är grunden för det här påståendet att vi måste ha, det går inte att ha utveckling egentligen. Eller vad vi kan kalla för utvecklingspessimisterna. Det är att ett annat exempel på det, det var med jordbruket. För 1960-talet så var det jättemånga människor som var övertygade om att många folk i de fattiga länderna, de skulle inte överleva, att de skulle bli jättestor svält. För att man kunde inte producera tillräckligt mycket mat. Och så visade det sig att gjorde kunde man genom att man blandade två olika sorters, eller kanske tre olika sorters vete av en, jag kommer inte ihåg vad han heter i förnamn, men han heter Borlaug. En forskare som tog fram det här nya sättet att producera vete, lanserade det i Indien och fick fram en mycket högre avkastning på odlingen. Men innan det så var det och fortfarande så är många människor som tror att vi kommer att ha för lite mat för att producera för alla människor på jorden. Och innan dess, alltså det finns så många exempel på när människor, det tar Matt Ridley upp i The Rational Optimist, så många exempel på när människor var övertygade om att någon given teknologi som de hade då skulle inte vara tillräcklig för att lösa något problem i framtiden. Och alla var fast i den här inställningen att vi är fast med den nuvarande teknologin. Och det är ju någonting som David Deutsch tar upp, det här med att alltså vi tänker oss att vi är fast med det nuvarande teknologiska systemet. Men det kan bli mycket bättre. Mycket bättre. Och han kallar att felet man gör när man, skillnaden mellan att förutse eller förutspå, alltså som i fysikaliska experiment, att det här kommer ske givet det här och det här. Och så säger han liksom att, men då gör man ett antagande att det finns ingen inga intelligenta varelser där som vill göra något annat. Till exempel stjärnor, säger han att vi vet ungefär vad som händer med stjärnor om det inte finns någon avancerad civilisation som vill göra något annat med den. Och han säger till exempel att supernovor är när de dör. Men ifall det är någon avancerad civilisation som har sin hemplanet vid en döende stjärna, så kan de hålla den vid liv. Nu hoppar du väldigt mycket här. Nu går det från att säga ungefär att det finns de människor som de människorna som säger att vi kan inte ha jordbruksteknologi för att skaffa mat till liksom apmänniskor som är på en planet. David Deutsch, så här, en fysiker, pratar om att någon gång i framtiden ska man kunna hindra en stjärna från att explodera. Liksom en jävla gigantisk stjärna som skulle kunna mörda, på flera hundra ljusår. Inte mörda, men att den kommer slå ut allt liv på hur stort avstånd. Flera hundra ljusår. Ja, och liksom jämförvis, det är som en stor, gigantisk skillnad. Och jag måste bara säga det här, att om vi går tillbaka till det vi sa om att, eller utvecklingspessimister. Ja. De människorna som är inställda på det här och säger att men vi kan inte ha oändlig tillväxt och därför så är det så jättedumt att satsa på tillväxt nu, ungefär. De glömmer att säg att vi inte kan ha oändlig tillväxt. Säg att vi inte kan det. Vi kommer fortfarande kunna ha så mycket tillväxt att vi kan stoppa en stjärna från att sprängas. Från att bli en supernova. Och en cool extrapolering som David Deutsch gör är att människan redan har trumfat naturen på många avseenden på jorden. Och ett exempel är att den massan som flyttas på jorden, alltså grus och allt, olja och allting, själva rörelsen i jordskorpan rör mindre massa än vad vi gör med maskiner och teknologi. Och att som Manhattan tar upp som exempel, att där styrs inte landskapet, hur landskapet ser ut styrs inte överhuvudtaget av geologi längre.
utan det är ekonomi och vad människor tycker och tänker. Och han extrapolerar det till att förmodligen i framtiden så kommer hela universum inte styras av gravitation och sådär som det gör nu, utan då kommer det vara av de mänskliga eller intelligenta krafter som vill något. Och det är den här viljan som kommer att styra hur atomer beter sig i framtiden. För vi kommer ju, om vi hade, alltså vi är så inskränkta nu med att liksom tänka på att vad kan vi göra på den här planeten och med de här resurserna vi har nu. Men tänker ni när vi är på den här nivån att vi kan styra antingen direkt eller med robotar vad som sker på molekylär nivå. Kan vi nästan redan? men alltså verkligen att vi kan ta den kraften som finns i atomen, den som binder, alltså det finns ju jättemycket energi där. Och när vi väl kan använda den helt fritt, då kommer vi forma atomerna helt och hållet så att de kommer göra så som vi vill att de ska göra. Och han tar också upp det att distributionen grundämnen i universum, ja, men det får man genom Big Bang och att nya ämnen skapas i stjärnor. Men det finns ett sätt till, och det är att intelligenta varelser transporterar ämnen och skapar det man känner för. Äntligen kan vi skapa guld. Ja, hur mycket guld vi vill, fast det är dyrt. Ja, det kan man väl redan göra. Ja, man kan skapa guld nu. Ja. Fast det är svindyrt. Ja. Så, och det här är ju liksom ett mer vetenskapligt sätt, eller rationellt sätt att se på utveckling. Att man liksom inte är inlåst till de rådande systemen. Och jag vill bara ta upp mer. Matt Ridley tar upp jättemånga exempel på hur folk tidigare, jag ska inte ta och nämna några, men alltså han tar upp jättemånga exempel på när människor är inlåsta för att vi kan inte komma med någonting bättre nu. Och han tar egentligen upp bara de senaste 200 åren. För folk sa det för 500 år sedan att vi är för många människor, vi kan inte producera tillräckligt mycket med mat, vi kommer gå under. Bra. Vi måste göra någonting nu, om vi inte gör nu så kommer allting gå åt helvete. Men det är en bra sak, alltså man varnar om problem i framtiden, men att säga att de är olösbara hjälper ju ingen till, för då slutar man ju också försöka lösa dem. Så att säga att vi har ett problem och sen, visst okej, men det är jättebra att du säger att vi har ett problem. Hur ska vi lösa problemet? Ja, nej, det går inte. Nej. Det är bara... Bara skita hit. Det är inte alla ska vi säga pessimister som säger så, utan det finns de som säger så att okej, vi har ett problem och nu ska vi lösa det. Han som skrev den här boken 6 graders utveckling kommer ju med en ny bok för ett The God Species. Ja, var det den heter? Och den blev ju sågad. Ja, han har ju ändrat åsikt. Eller alltså, han är ju han är jätteoptimistisk nu. Att det går att lösa. Och att och att bara vi satsar mer på kärnkraft och så kommer vi lösa det problemet. Okej, men just det här med att de som läste den här boken som den andra är God Species. Ja, som var utvecklingspessimister, tyckte inte om det. Nej. För att, men vi får hopp. Ja. Det är inte bra. Ja, det här kommer vi lösa, det är inga problem liksom. Så att, de är inte inställda på att för samhället och teknologin och människorna och det kommer efter oss framåt. För det är ju inte, det är inte pessimisterna som löser problemet. De har ju redan gett upp. Och David Deutsch, han nämner att om det inte någonting är förbjudet av fysikaliska lagar, så är det bara en fråga om kunskap och wealth, vad fan heter det på svenska? Välstånd. Som gör att man har kunskap och förmågan att vår kraft, vår makt över naturen att göra som att nu bestämmer vi att de här atomerna ska alltid göra som vi vill. Ja, vi vill inte ha någon översvämning. Nej. Åk dit. Och det här med att de det är ju ett positivt svar på det. Och jag tänkte bara ta upp att även om man får vara försiktig här, att man liksom inte fastnar i den pessimistiska synens, den pessimistiska världssynen, så att man försöker lösa problemet utifrån deras perspektiv. Utan det som man måste kika på, det är liksom, vad kan man göra, vad är möjligt? Och när man väl ser liksom, vad vetenskapen sysslar med nu,
och se att wow, det finns jättemånga häftiga grejer som görs redan nu. Och sen tänka sig att okej, vad gjorde vi för 100 år sedan? Ingenting i närheten. Nej. Vad kommer vi kunna göra om 100 år? Mycket, mycket coolt. Så, jag menar, kommer människan finnas om 100 år? Om inte grymma robotar. Ja. Det är ju, ja, transhumanism. Ja, vi kommer kunna bli bättre. Mercha, ja. Men det hela bygger på, som David Deutsch säger, kunskap. Mm. Och det är, hela boken handlar, stor, nästan hela hans utläggning av saker och ting är att man måste ha ett bra system för att få kunskap. Mm. Och man ska, han delar upp samhällen som antirationella och rationella. Och att då antirationella samhällen, det är statiska, helt att man har en fixt sätt idéer och teknik, och man utvecklas inte, utan man lever på ett och samma sätt och man ifrågasätter inte. Det är lojalitet, och barnen ska lära sig i tidig ålder vad som är rätt och fel. Och så tar han då inte utveckla själv och ta reda på. Nej, exakt, själv, utan man har redan kommit fram till sanningen. Ja, exakt, nu, det här, vi ska bevara det vi har. Allt annat är sämre liksom. Mm. Att är det någon som ändrar någonting, så är det till det sämre. Mm. För att det vi har nu, det är det som vi ska ha. Det vi alltid haft och ska alltid ha. Och han tar upp som exempel Påskön. Mm. Som även jag har läst Jared Diamonds bok, där han beskriver hur Påskön gick under. Mm. Att kollapsboken. Kanske jag, ja. Minns, han har skrivit mycket om det här. Och han nämner då till exempel att de hugg ner alla träd, alla träd på en. Alla allt. Och liksom, det är inte det är inte så jättesmart att göra det om man är beroende av träd för att bygga båtar och fiska och bygga hus. Man behöver fler träd i framtiden. Mm. Och då tar ju Jared Diamond, han benämner det här som ett skräckexempel. Så kommer det gå, eller kan gå för hela mänskligheten. Mm. Men David Deutsch tar upp att de var ett statiskt samhälle. Mm. Ingenting ändrades, de fortsatte bygga statyer, lägger ner otroligt mycket kraft på att bygga de här stenstatyerna när deras samhälle på att kollapsa. Och Jared Diamond nämner till och med att de hittar i deras avskrädeshögar, de slängde ben och sådär, att hittar man människoben i slutet. Mm. Att de börjar äta varann. Mm. Men Deutsch står upp här att påskösamhället, han säger att de gick under. Och att han blev snarare förvånad att de klarade sig så länge. Och att det var inget samhälle som borde hyllas som, och de var så duktiga eller så här. Han skrev att stenålderssamhällen, de åt och klädde sig och skyddade sig för regn utan att lägga ner sjukt mycket energi för att bygga stenstatyer. Att det där var ett beteende som var jättedåligt. Aha. Som otroligt slöseri. Mm. Och han säger liksom så här att De mötte en katastrof, att träden tog slut. Mm. Och de, deras sätt att leva, som inte kunde ändra sig, kunde inte göra någonting åt det här. Mm. För att de var fast i exakt samma sätt att leva. Ja, och ändra sig aldrig. Och det här med statiska samhällen, det är ett ganska, alltså det är vanligt i mänsklighetens historia att man haft en struktur som har förbjudit förändring. Mm. Eller varit väldigt skeptiska mot förändring. Jag vet inte riktigt, det finns en hel del anekdoter om hur det har varit i Kina, som var ett gigantiskt imperium som funnits i olika former i 5000 år. Och där så ungefär säger man att okej, härskarna slog ner, det var inte alltid så, men i vissa perioder så ville man inte ha någon förändring, för det var väldigt farligt för dem som satt vid makten. För man märkte det att när det skapades förändring, när till exempel nya entreprenörer skapade nya sätt att producera saker, då blev de rika, och de blev rikare än de som hade makt, vilket innebar att de liksom alla människor såg ju mer upp då till entreprenörerna än såg upp till byråkraterna. Och det gillar inte byråkraterna eller härskarna.
Så när det skedde, så vid olika tillfällen, de var nära att få en industriell revolution i Kina. När då? I början av 1000-talet. Coolt. Och det är inte bara, alltså, på många ställen har det funnits frön till att vi ska ha fått en explosiv förändring. Men makthavarna har stått emot det. Och det är inte bara Kina, i Rom stod man också det. Och någon av de här personerna som vi inom liberalismen, jag tror det var Cato, en av de romarna som man brukar se tillbaka till och tycka att han sa lite bra saker. Han hade ett ordspråk om att, ja, den, jag tror det här togs upp i Matt Ridleys bok, ja, att om du har en ny teknologi liksom för att föra fram det, och du tar upp det till kejsaren, så kommer han att döda dig. Oh. Att liksom alla nya innovationer, de sågs ned på, eller de slogs, ja, och därför slogs de ned. Och alla då system som hindrar, som sätter ett hinder för utveckling, är ju direkt skadliga. Ja. Och det är det här med att de hindrar alltså folk att tänka rationellt och tänka fritt och komma på sätt att skapa förändring. Och Deutsch, han tar upp då att det som hände med upplysningen var att helt plötsligt, i alla fall inom vissa områden, så började folk tänka fritt och kritisera varandras idéer och kritisera religion. Ja, helt det var helt otänkbart. Liksom allt mer eller mindre började kritiseras och man började testa saker. Att på antiken, så Aristoteles hade ju massa idéer om fysik och sådär, men ingen testa. Det var inga. Han hade mycket bra saker liksom, men sen när Newton och som också inte testas jättemycket, men Galileo Galilei som faktiskt testade grejer och så sådär. För det var rätt så fritt att göra det. Jo, men du har fel. Ja. Du trodde det här, men det är fel. Kolla här. Ja. Så alltså, det är ju en sån grundläggande grej liksom, i vetenskapen som vi är accepterade, att man måste ha friheten att kunna få säga emot det som är det rådande paradigmet. Ja. Men det, alltså, det finns ju idag liksom, som en grundtanke inom all vetenskap, att okej, vi måste liksom kunna tillåta folk att kunna testa nya saker för att se om de är bättre än det vi har nu. Den friheten finns ju teoretiskt inom all vetenskap förutom samhällsvetenskapen. För du får inte testa. Nej, för där har vi strukturer som bestämmer att det här är rätt, och vi berättar för dig när du är liten om att det är rätt. Ja, det är, står i skolplanen att du ska lära dig att det här är rätt. Ja, för att vi är klara att vi, som den goda Churchill säger, vi har kommit fram till det bästa systemet av alla andra som vi har tittat på. Och det ska vi lära ut till barnen att kika vidare på, studera, utvecklas i och propagera för andra om att det är det bästa systemet som finns. Istället för att tänka rationellt, kritiskt. Och det är ju det, det är ju ett tecken på att det är statiskt, att om man ska lära barnen en slutsats, inte att lära dem metoden. Ja, exakt. Så vad vi behöver mer i samhället för att liksom kunna få till mer skapande kraft, få till mer utveckling, se till att folk tänker till ordentligt, det är att vi måste vara mer öppna med om att vi kan ha fel. Att vi ska inte så här vara så benhårda, och det gäller även för libertarianers del, att vi kan inte vara helt absolut, alltså absolut säkerhet på någonting. Nej. Feynman har ju sagt att han trodde inte, han hade lite olika sannolikheter, relativa sannolikheter, att det här är nog mer troligt än det här, men ingen inte säker på någonting. Ja, så alltså, i slut så tror jag att rent praktiskt kommer man ju vara, man agerar som att man är säker på, men det innebär inte att man inte kan erkänna att okej, jag agerar så här nu. Jag agerar som om gravitationen är sann. Även om jag erkänner den teoretiska möjligheten att gravitation bara är en, ska vi säga, ett, vad heter det, specialfall av en mer generell lag som gör att vi så här, materia slås mot varandra eller går mot varandra. Men
ja, den idén liksom att vi måste erkänna för oss själva att okej, vi har vissa idéer om hur samhället fungerar. Vad kan ha fel? Ja, liksom, wow. Så här, tänk om sossarna har rätt. Ja. Och att det är bra att stänga in samhället och att inte tillåta invandring, i alla fall arbetskraftsinvandring. Och att man bara ska tycka synd om de som är ens egen grupp i... Alltså man, svenskarna, ja. Eller de i, ja, Sverige, ja. Det skulle ju vara en möjlighet. Ja. Jag tror att den är väldigt, väldigt låg. Jag tror också det. Mindre. Ja. Och det är ju... Tidigare kommer gravitationen vara fel än det här. Alltså det finns ju redan vi kan inte gå in på vetenskapen så mycket, men det finns experiment som visar att Einstein är inte helt rätt i alla fall. Det finns att man måste hitta på kvantgravitation. Men det kan inte, ja, det, ja. Men det är det jag brinner för. Men Så vi liksom i det här samhällssystemet som vi växer upp idag. Så folk går i skolan, de lär sig det systemet, de får reda på att det är det bästa som finns, och skivat bröd i alla fall. Och det är jättebra. Och vi tar hand om alla i samhället. Det är ingenting, ingen som får någon skada av det jättefina välfärdssystem som vi har nu. Alla får det bra, hurra. Inte riktigt så, men man får den här känslan av att vi lever i, och det är det här som är så fel med att man istället så borde, det är att, ja, skolsystemet är kast. Ja, och det är, jag kommer inte ihåg vem det var som hade varit TED-talks. Ja, det finns jättemånga. Ja, men om så här, tecken på att man har en irrationell åsikt. Och det var ju så här, ett, man blir arg när den ifrågasätts. Ja, jag vet vem det är. Jag kommer inte på hans namn. Jag kommer inte heller ihåg, ja, det, men vi länkar till honom. Ja, och var det också typ två att man har inte ens läst skolbokexemplet till exempel. Man ifrågasätter allt, men man vet inte ens vad motståndarna tycker. Och det är ett standard. När jag debatterar typ frihandel och sådär på nätet, och jag kommer i konflikt med konservativa eller nationalister eller typ vanliga människor som bara tycker att nog är det bra att vi ska tillåta svenskarna få bra tillväxt, liksom, att vi ska gynna svenska företag. Och så säger jag, men det är billigare att köpa varor från utlandet, och då är det bättre att göra det. Och då säger jag, men då får, vem kommer köpa svenska varor? De har inte kollat på idén om arbetsfördelning och komparativa fördelar. Alla har talat om nej! Det. Men de ifrågasätter det. Och det tar han är filosofen upp, att nästan alla ekonomer, 90%, är för frihandel, om inte en fler. Ja. Kaplan nämner det också, att Brian Kaplan är väldigt bra ekonom. Ja. Han nämner att till och med socialistiska ekonomer är för organhandel. Ja, 70% av alla ekonomer är för organhandel. Om man kikar på vilka det finns en undersökning som den kan vi också länka till. Ja. 70% är för att du ska kunna få köpa och sälja organ fritt. Vilket civiliserat land i världen tillåter organhandel? 1. Iran. Ja. Ja. Och det är jäkligt tur att vi har många länder. Så att, för det är ju ett väldigt farlig grej. Det är att om man ska kritisera och kunna testa nya saker, så ska man ju inte testa det på allt och alla samtidigt. Nej. För då är ju kostnaden av ett misstag jättestort. Som till exempel vi hade i FN, och de beslutade att nu ska vi göra någonting som att alla länder gör det här samtidigt. Alla länder ska... Centralbank, vad säger som det? Alla länder har samma centralbank i hela världen. Ja. Och försöker få fram en ränta som är samma för alla länder. Eller nej, det är inte riktigt rätt, för det är inte riktigt ränta de sysslar med. Nej, men skitsam. Okej, vad som helst. Ja, bara det är någonting som... En lag. Ja, en lag, och sen visar sig att den här lagen var dålig. Och kostnaden för att ha en dålig lag den här perioden för alla är gigantisk. Så eftersom det inte finns, man får inte testa nya lagar. Alltså det är inte så här att innan en lag stiftas, det är inte så att en kommun har testat den här nya lagen under några år och sett att den här är bra, utan det är ju att det är bam,
den kom in på överallt. Och det är det som Seasteading till exempel, att de ville bygga nya samhällen som ska kunna testa nya system och... för att kunna konkurrera med dagens stater. Ja. Man liksom, varje individ får göra en egen bedömning med hjälp av andra. Men om man bara kan kika på vad för system är egentligen bäst, och då dras man ju troligtvis till det samhälle som också gör det möjligt att producera mest. Där man får störst utveckling, så att säga. Där man kan ta de resurser som finns och producera det bästa resultatet av det. Ja, allt ett dynamiskt samhälle där folks idéer testas, och det är inget, man det ska inte vara någon åsikt som man blir arg för att den ifrågasätts. Nej. Och förresten, en sak är ju det att FN har ju fått igenom en världsomspännande lag, tyvärr. Vilken då? Det är de olika lagarna mot eller de olika lagarna som förbjuder användning och försäljning av narkotika. Har du? Det finns. Det var ju därför som Bolivia, jag tror att det var Bolivia, de skrev sig i Svenska Dagbladet nyligen, som vi förnade några månader sedan. Deras president var väldigt orolig för narkotikahandeln där, och speciellt att det var kriminella organisationer som sköter narkotikahandeln där. Det blev lite oroligt. Det är ingenting som man vill egentligen ska ske i sitt eget land, att när alltså två grupper som båda vill att den andra ska försvinna börjar kriga med varandra. Som i Mexiko. Man vill inte att det ska utvecklas i sitt eget land. Så de vill ju då gå mot att vi kanske ska tillåta produktion av narkotika. Det kan vi inte, för vi är med i FN. Och FN har sagt att vi ska fan med inte ha någon jäkla narkotika. För och Sverige då går ju in, och Bolivia ville förändra detta, så att de, vi kan väl tillåta det här. Sverige, nej. För att vi är fast. Vi är, det här är ett exempel, det finns många andra. Vi är fast i ett system. Vi kan inte tillåta förändring på det här planet, för de personer som har makt inser att om de förändrar det, så finns det en möjlighet att deras makt försvinner. Andra individer i samhället kommer få en mycket större maktposition än dem, och det vill de inte tillåta. Så. Och det är ju vi kan gå över då till att demokrati till exempel är ju ett försök till att man kan testa någonting under några år, och sen så är det dåligt, så avsätter man politikerna. Det är en bra tanke. Ja, en bra tanke, men det enda dåliga, eller inte enda dåliga, men är ju att det är fortfarande hela systemet där som tar kostnaden. Ett jättestort område som Sverige, som är alltså 9 miljoner människor, och det är en ofantligt stor summa när man tänker på det. För att det behöver inte vara en så stor politisk enhet. Vi ser att det finns så här stater som Liechtenstein, Luxemburg, ja, Andorra och Vatikanstaten. Ja. Men det finns jättemånga, eller Hongkong, ja, Hongkong är ju såklart 8 miljoner. Men det finns du sa Andorra, va? Ja. Många andra ställen där staterna inte är större än städer. 30 000 liksom. Ja, och då får man en mycket större man kan få mycket mer förändring, man kan få mycket mer variation på lagar och regler, så att man kan testa istället för att använda så här naturliga experiment som är ganska alltså de är lite svårtydda, men de tyder på att liberalism är bra i alla fall. Av de experiment som finns, så överväldigande tyder på liberalism i alla fall. Och det är ett argument för liberalism är ju att, i alla fall så jag tänker på det, att om man ska få bra tanke, bra kunskap, bra idéer, så måste man få ifrågasätta, testa och sådär. Och om man har gigantisk statlig matproduktion, så sköts det på ett sätt. Ingen kan av sitt eget bevåg
ta och testa något nytt och man kan inte varför skulle du göra det? Ja, det finns matproduktion. Ja, men med liberalismen då så öppnar upp för att allting ska kunna testas. Ja. Nästan. I alla fall om man allting som är frivilligt. Ja. Och det är liksom en grundläggande tanke då att alltså samarbete sker ju främst mellan folk som går med på det. För det är svårt att samarbeta. Eller man kan tvinga. Ja, vi hade Sovjet. Vi har Kuba. Vi har Nordkorea. Ja. Där så att säga en sorts samarbete finns. Och man producerar saker gemensamt och delar ut det gemensamt. Alltså det är att det fungerar inte speciellt bra. Det är inte alls bra. Nej. Och återigen, det är ju ett tecken på liksom systemproblem att pröva kommunism på ett så stort område för flera hundra miljoner. Ja. Eller miljard. För att folk i när liksom socialism kom till och blev populärt på 1800-talet, då prövade man det i små kommuner. Det finns fortfarande i USA så här, några sekter och Israel väl? Ja, de håller på att förfalla. Kibbutzerna där är inte riktigt socialistiska längre, men de fanns ju. Ja. Och man prövade på en små skala för att se om det fungerade. För att säga att så här, att man inte har liksom tiden att liksom läsa Adam Smith, Karl Marx och Schumpeter och alltså man kan rabbla upp ekonomer i oändlighet här, eller lång tid alltså. och att man inte kan orka titta på vem som har rätt teoretiskt och kolla på all empiri som finns, då skulle det vara mycket bättre som till exempel Sverige bestod av 90 000 olika federationer. Och att man liksom men Göteborg så har vi en mer socialdemokratisk regim. Det fungerar sådär. Härjedalen eller Sveg eller hur stort det ska vara har helt annat. Bollebygd har blivit libertarianskt. Och där det flockas människor dit. Och kanske vi ska testa det också. Ja. Då liksom, om man har liksom mer en mindre nivå, man kan testa mer, folk kommer att kunna reagera mycket snabbare mot de system som verkligen fungerar bra. För dit kommer man vilja bo om man ser att ens löneutveckling kan gå 100% bättre, 300% bättre. Fler människor kommer flytta dit, man kommer kunna se det statistiskt. Och det finns ingen anledning att inte vilja ha ett sånt system. För att och det är också ett sak som är bra. Om man ser att folk där tjänar mycket mer pengar, så vill man dit och också tjäna mer pengar. Och Jeff Hawkins, en AI-forskare, han är mer eller mindre emot universitetsvärlden. Och säger att för att få folk att göra någonting så ska det vara pengar inblandat. För då plötsligt så blir folk intresserade. Ja, alltså, man kan få folk, och oavsett deras åsikter, tjänar de pengar på ett sätt, så kommer de antingen skita i sina åsikter och haka på tåget liksom. Att om man är rabiat socialdemokrat men ser att där vill jag vill bo där ändå, jag kommer känna så mycket mer, så flyttar man dit. Det är ju en sak med människan, att vi är alltså många av våra ideologier som känns liksom som att det här är sanningen, de är väldigt lätt att påverka beroende på vilken miljö man är i, vilka andra människor man träffar och om man själv kan tjäna pengar på det. För då är man vad heter det, vindflöjel, alltså att man vänder kappan efter vinden. Och det är inte bara tjäna pengar som man bryr sig om, utan också förlora. Ifall man tycker att ett projekt eller någonting som de håller på med inom det området man bor i är dåligt, så är det väldigt viktigt att kunna säga att nej, jag vill inte vara med. Om jag inte tycker om att staten lägger pengar på att bygga en ny motorväg, även om det kanske verkar vara ett väldigt bra beslut, så kanske inte är det bästa beslutet. För det finns många sätt som att okej, det är bra att lägga pengar på det här, men vi borde istället lägga mer pengar på det här istället. Då borde man ju kunna byta att inte lägga pengar på de saker som relativt är negativa. Ja.
Och då ett sätt är ju att man faktiskt själv går in och finansierar det man vill och inte finansierar det man inte vill. Ja. Och det är det som är så märkligt, att i vardagliga livet när det inte är politik man snackar, utan handla mat eller jag bestämmer inte vad du ska äta. Nej, exakt. Att om du vill köpa fisk så köper du fisk, och vill jag äta ost eller vad som helst så äter jag det. Och att ifall vi skulle ha matdemokrati, om man ska säga, att nu röstar vi fram vad alla ska käka på tisdag. Så visst, att man skulle kanske komma fram till att de här rätterna var inte så jättebra, men det kommer inte vara anpassat för individer. Nej, inte alls, inte alls. Och det är ju samma sak med att man har små enheter som testar saker, så kommer de individerna där inte nödvändigtvis alla var för det. Men kan de flytta på sig, så är det ju en fördel att flytta till grannen. Ja, visst. Men ännu bättre vore att de inte behöver flytta på sig. Visst. Så, och det är ju en sak som är kanske lite svår att förstå. För många, de flesta människor har den här idén om att alla i samma område måste lyda under samma lag. Men historiskt så är det helt fel. Historiskt så har det funnits jättemånga samhällen där människor från olika samhällen, som att du är en tysk och jag är en svensk, och det finns en massa en finne, en fransman, och vi skulle kunna vara på samma ställe, men vi lever under olika lagar. Och det skulle ju vara det ultimata, att man själv får välja vilket system, så att man aldrig någonsin behöver bli begränsad av andra människors, ska vi säga, pessimism av utveckling, eller att de inte vill förlora sin makt. Att man kan då gå ifrån det system som man föds under, som man ändå liksom är ganska slumpmässigt hur man, vad man kommer till, vad man får uppleva, och att då kunna få välja helt fritt vilket system man ska leva under. Det ökar ju möjligheten för alla att kunna leva efter de system som skapar störst utveckling för alla. Ja, det är ju, och det öppnar också upp för experimenterande. Att kostnaden för att testa en ny lag eller nytt är väldigt liten. För att det behöver inte, det behöver inte vara så att alla konflikter mellan säg skilsmässor eller någon, vad som helst, att vi behöver inte göra det på alla. Nej. Utan vi kan testa några stycken. Ja. De som själva tror att det är en bra idé kommer ju testa den, och andra kommer haka efter ifall det är en bra idé. Ja. Så det är ju ett självreglerande system, i att det tillåter möjligheter, och bara de möjligheter som leder till ett positivt utfall kommer att efterhärmas av andra. Det är det som jag vet inte, det fina i det hela. Ja. Det fina med friheten att kunna välja själv vilket system man vill leva i. Ja. Och återigen, vi tog upp det innan, att även om frihet är en väldigt bra sak och otroligt nödvändig för att vi ska kunna ha utveckling, så kan vi ju inte vara absolut säkra på att frihet överallt och i alla tillfällen alltid är det bästa. Nej, man ska fortfarande tvivla att man har helt rätt. Man kan ha fel. Ja, visst. Och alltså, hypotetiskt så finns det ju många fall där jag kan tänka mig, och du också, alltså, när friheten inte är ultimat. När man känner att okej, vi har frihet och det fungerar så jättebra, men i ett fall så skulle vi vilja inskränka friheten. David Friedman tar upp ett exempel, och han skrev på 80-talet, först på 70-talet, när han tog upp att okej, vi tillåter maximal frihet, vilket innebär att vi ska inte ha något gemensamt försvarssystem. Men tänk om det vore så att vi måste, alltså det går inte att ordna ett privat, ett frivilligt finansierat försvarssystem för att kunna skydda oss mot Sovjet. Ja. Det är hypotetiskt, rent hypotetiskt. Skulle det inte då vara bättre att tvinga alla
för att kunna bidra till det här systemet, så att vi inte blir ett så otroligt hemskt system som Sovjetunionen var. Ja, man måste ta ett litet steg neråt för att slippa ta jättestort steg. Ja, det är självklart att visst, det måste vi göra. Och det går ju tillbaka till det här med rationalitet. Som du sa, vi kan aldrig vara helt säkra. Ja. Men vi kan fortfarande göra saker trots att vi är osäkra. Och det jag skulle säga är att det pekar mot att vi tillåter mer utveckling. Vi tillåter att folk att pröva själva vad som passar bäst för utveckling. Så. Mer experimenterande. Ja. Och inte lära barnen färdiga paket. Nej. Utan som vi sa tidigare, att lär dem en metod, ja, till, och ifall de inte kommer fram till exakt samma svar som du, så kan det vara att du har fel. Mm. Men det är ju så enkelt, för vi har många redan saker som vi alla kommer, alltså inte alla, men logiskt tänkande är ganska klart vad det innebär. Det finns listor på hur man kan tänka fel och vad, några få listor på vad korrekt tänkande är. Det finns många fler fel man kan göra än rätt. Och det är därför också som det är så viktigt att man ska ha ett system, ett samhälleligt system, där fel är lätt att komma bort från, att åtgärda dem. Inte att hålla fast vid rätt svar. För att om man designar något system för att vi har kommit fram till sanningen och vi ska vara, det här är det vi ska, vi gör allt för att vi vet sanningen, vi har kommit fram till det rätta här, alltså. Och då är det ett statiskt samhälle som mycket troligt har fel, som inte kommer förbättra sig på generationer. Det rätta samhället kommer ju vara det samhälle som säger att vi tror att vi har kommit ganska långt fram på vägen, men vi är inte helt säkra på om det är det rätta. Därför så lär vi ut de bästa, men även de avvikande metoderna för att komma fram till sanningen. Och för att komma bort från fel svar. Ja. Och det bästa sättet är att experimentera. Och för att experimentera så krävs frihet.